Jag ska här ange ett uttryck för det ente-talet. Jag har ju kommit fram till tidigare att den här talföljden ökar med 3 hela tiden. Så vi kan ju börja med att säga 3 multiplicerat med 1. Sådär. Och 3, n Om jag har då tal nummer 1 här och stoppar in en etta här så blir det 3 gånger 1 som är 3 och inte 4. Tittar jag på det tredje talet som är 10 så stoppar jag då 3 gånger 3 här som är 9. Då blir det 1 för lite. Om vi tittar på det tionde talet som är 31. Om jag stoppar in 10 här. 3 gånger 10, det är 30. Det ser ut som att det hela tiden saknas en etta. Och det kan jag kompensera genom att lägga till en etta. Och här då så då har jag ett uttryck som till exempel för det femte talet. 1, 2, 3, 4, femte talet Här kan jag stoppa 3 gånger 5. 15 plus 1, 16, och då stämmer det med vilket talet är. Så här har jag uttryck för det ämtetalet 3n plus 1.